misstänkt grov våldtäkt som har inträffat i Mellansverige. Tre personer har gripits misstänkta för övergrepp på en kvinna i en lägenhet, och delar av det här övergreppet ska ha filmats och sänds ut i sociala medier nu under morgonen. Polisen bekräftar att man har gripit tre personer misstänkta för grov våldtäkt, som man rubricerar det här brottet som, och den lägenhet där i det här övergreppet ska ha begåtts har spärrats av och undersöks av kriminaltekniker. Det skriver polisen på sin hemsida. Larmet inkom strax efter 8:30 till polisen som ryckte ut och till en lägenhetsadress. Vid det tillslaget så kunde man frihetsberöva tre personer, och tre personer har alltså gripits. Nina Dahlström, vakthavande befäl vid polisen i region Mitt, bekräftar att man gripit flera personer, men man vill inte kommentera ytterligare uppgifter om att delar av det här övergreppet ska ha filmats och publicerats i sociala medier. Och polisen är väldigt förtegna om den här brottsutredningen i nuläget. Expressen har varit i kontakt med en person som har varit medlem i den här slutna gruppen som delar av övergreppet ska ha sänts ut i, som säger att den tycker det är helt sjukt att det här sker. Hur kan man göra det här live då man vet att man kommer åka dit? Och tre personer sitter alltså nu misstänkta, gripna av polisen i morse strax efter 8:30, och misstänkta för grov våldtäkt, misstänkta för att ha våldtagit en kvinna i en lägenhet i Mellansverige. Polisen fick larmet strax efter 8:30, 8:42.